Kom igen nu. Jag ger dig motivationen. Jag ger dig energin. Jag ger dig hoppet för att du ska ta hand om din kropp. Gå till träningen och kör 45 minuters pass varje dag och ta hand om din kropp. Om ni tränar och tar hand om er, då kan ni hjälpa andra runt hörnet som verkligen behöver hjälp. Om ni inte gör det, hur ska ni kunna hjälpa andra runt hörnet? De väntar på er. De vill ha hjälp innan det blir för sent. Och jag säger bara, kom igen nu. Och jag önskar er en fortsatt trevlig dag. Adios amigos.